kör. Kinks 300. Svag höger minus, lång 40. Medium vänster plus 30, kort tvär höger. 30, kort tvär höger. Sten inner, svag vänster minus 80. Tvär vänster plus här. 50. Krön i tvär höger plus, sten inner, lucka. Till svag vänster minus 80. Svag vänster minus, nyper något över krön 30. Medium höger 30, kort tvär vänster plus. Förbi backtvär. Full höger över lyft tvär vänster här, sten inner. 40, medium höger över krön, nyper tvär. Till medium vänster plus 60. Krön till svag vänster minus 80. Full vänster till se upp, svag höger minus, öppnar över trångt lyft till medium höger minus. Trångt lyft till medium höger minus. Medium höger, krön 50. Se upp, K höger plus, trångt till svag vänster minus. Till full höger 60 och K vänster där uppe. K vänster. Tvär höger plus. Tvär vänster plus. Till krön 50, tvär höger plus, sten inner. Tvär höger plus, sten inner. Till krön 50. Medium vänster, halvlång över krön, nyper. 120. Full höger. Halvlång 40. Medium höger 30. Kort medium vänster plus till svag höger 60 och K höger. Och sen K höger. Där ja. Till svag vänster minus. Över krön. Till svag höger över sprätt. Halvlång 100. Medium vänster minus 50 och tvär höger minus. Och sen tvär höger minus. Till tvär vänster plus. Eller halvlång nyper K plus. Nyper K plus här. Smalt. Till AK höger förbi verkvart, sorry. 60 lyft. 80 tvär höger nyper K. Tvär höger nyper K. 40. Medium vänster över lyft, nyper tvär minus smalt. Och öppnar lång och nyper något över lyft. 50 medium vänster plus till medium höger minus, nyper. Tvär vänster plus till tvär höger över krön 40. Svag vänster minus 80, tvär vänster plus här 50. Full vänster över krön 60, svag höger minus förbi mål 40. Svag vänster till medium höger plus. Vad dåligt det är.